Tack så mycket. Jag skrattar lite för det är ju så att vi skulle prata om det här tillsammans. Christer och jag. Men han sitter på tåget och 1,5 timme sen från Göteborg. Och vi har kärt barn har många namn. Det här projektet heter olika saker beroende på vad vi ska prata om. Det här projektet är en fortsättningsprojekt på ett mikronätsprojekt som vi kallar för 1,0 till dagligdags. Och nu har vi då 2,0 och idag så ska jag prata om arbetspaketet som handlar om att få med brukarna, slutanvändarna av energi i Ekstas som Ekstas hyresgäster då. Och anledningen till att jag står här det är då att jag arbetar i det här projektet för Christer som jag leder projektet, koordinator för hans räkning så att säga. Och vi utvärderar på VSB också energiflödena i det här mikronätet som i det här fallet då är det utökade mikronätet. Men det blir eventuellt nästa resultatkonferens när vi har de utvärderingarna färdiga. Så med i projektet så har vi då Ekstas som är projektägare. Förutom vad jag nyss nämnde om oss så har vi Ferroamp då. Vi köper Likström och vi har deras hubbar och vi har deras smarta system för optimering och styrning. Och så har vi Eun som är en leverantör av affärsmodeller för energigemenskaper. Stockholm Supergrid hette de och innan det hette de Gridflower. Och sen har vi högskolan i Halmstad där en forskarkollega till mig som är expert inom blockchain. Och det är just då blockchain som vi har applicerat som affärsmodell för den här energigemenskapen då. Men kort om Ekstad så är det så att de är ett ganska litet företag i Kungsbacka, kommunalt ägt. De har sedan länge arbetat med energieffektivisering, byggde passivhus väldigt tidigt, deras rykte spred sig över hela Europa eller på sig, men i de här sammanhangen så var de väldigt tidiga och bestämmer sig för att arbeta med energieffektivitet genomgående och ha höga mål inom innovation och testa och köra pilotprojekt årligen och var väldigt tidiga med solvärme i Sverige, kör fortfarande passivhus och solvärme som standard och arbetar också då med solcellsprojekt. Och deras fokus är också då att de alltid haft med solenergin som del av hyran, alltså livsstilen kan man säga till deras hyresgäster, att det är ganska medvetet att man som hyresgäst här har solvärme och solel som del av ens byggnad och energiförsörjning. Så de landar i det här och de har biobränsle och ett annat projekt så har de också implementerat ett eget närvärmenät som baseras på biobränsle men de har solvärme som stöd. Och att de också sedan flera år driver sina projekt genom partnering då, samverkansentreprenad där man, som vi pratade lite om tidigare, ser till att man har ett gott samarbete i projekten när alla de här nyheterna då ska implementeras. Den här bilden visar mikronätet 1,0. Då byggde de tre stycken nya flerbostadshus i ett befintligt område och en undercentral. Och samtidigt som de byggde så pratade vi lite grann om det här företaget Ferroamp och de har en teknik och man kan dela på el och får man det då? Nej, vi vet inte. Men vi skulle ju kunna testa och se vad det skulle innebära för energieffektivitet eller för lönsamheten av solenergiinvesteringarna om vi kan dela på den här elen. Så vi sökte pengar för ett pilotprojekt vid Energimyndigheten. Och fick det och fick med Elevio också på tåget och de sa ja men okej vi kan väl se vad som händer. Och vad som hände var att man såg en stor ökning på egenanvändningsgraden i det här lilla området då. Och i samband med att vi då hade identifierat och gjort teoretiska beräkningar på vad skulle det hända om vi utökade solcellsanläggningarna i det stora området för byggnaderna
i det befintliga, men även i det nya lilla området, och sen att man delar på elen. Och då visar de teoretiska beräkningarna att jo, men då skulle också lönsamheten med de här solcellsanläggningarna öka. Egenanvändningsgraden kommer att öka och vi behöver inte spilla ut solel på elnätet som inte vi får betalt för. Och nu då för några veckor sedan så har det inkommit den här förändringen i förordningen att nu får man dela på el även i mellan bostadshus. Så nu har förordningarna kommit i kapp extra, ska man väl kunna säga. Så man kanske inte... Men det är de här pilotprojekten som eventuellt då går före och visar då vad man skulle kunna åstadkomma. Och sedan är det ju såklart inte det här bostadsbolagets ambitioner att bygga elnät, utan i det här fallet är det ju liksom för att titta tillbaka på hur har man arbetat tidigare med solvärme. Har det inte varit några konstigheter att man använder de taken med goda förutsättningar och köra över till andra byggnaden som är ens eget bestånd, utan det var liksom att man ville också optimera de här installationerna och investeringarna. Så det pågår nu, den installerar det här mikronätet som alltså är nya ledningar på likström som har smart styrning genom den här hubban och FHRAMs teknik för likström. Solcellsanläggningarna är både nya och gamla men som också integreras i det här nya området, det nya mikronätet. Och det utvärderas nu och kommer pågå under nästa kommande halvår. Så ett arbetspaket då som ligger på Högskolan i Halmstad att titta på hur löser vi det här med affärsmodellen för energigemenskap och hur får vi med brukarna på ett ytterligare aktivt sätt än vad Ekstra har gjort hittills. När man har mer informerat om att solel och solvärme ingår i ert boende. Så då har vi... pratat om affärsmodeller, men direkt sagt, okej, vad skulle man kunna göra med det här konceptet blockchain då i energisystemsammanhang? Och det finns några exempel i världen där man har implementerat blockchain för energisystem, men inte så väldigt många. Och sen finns det teorier på hur man skulle göra. Och vi har nu då genom det här projektet, eller Högskolan i Halmstad med en doktorand, har utvecklat då ett koncept för Ekstas mikronät. Och vad är då blockchain? Jo, det är ett system, en plattform där man är utan central aktör. Alla aktörer som deltar är lika mycket styrande och har samma rättigheter och ansvar. Transaktionerna är alltid öppna. De kan aldrig förändras i efterhand. De är då transparenta och momentana. Så man kan hela tiden se vad som sker och det kan inte mixtras med i efterhand då. Så att det här är ju, ni vet ju, kryptovaluta och vad det här kommer ifrån och det här banksystemet och så vidare, att man vill komma från en central bank. Då är det här samma sak här med transaktioner som är öppna för alla och som man då inte kan... korruption och muta och så vidare, att man kommer ifrån allt det då som kanske inte är utmaningen i vårt energisystem men som alltså ingår i det här blockchain-konceptet. Och nu har jag varit inne på fördelarna då, är det också att man har transparens, samarbete, samverkan, digitaliseringen också liksom möjliggör ju alla de här, det är ju stora det är stor kommunikation och mycket data och, som ska hanteras här, men också att det är en del i det här blockchain-systemet då som kopplas till efterfrågan och utbud och de här transaktionerna. Och i Ekstas fall så har Sara Samani, som hon heter, forskarstudenten, identifierat noder och aktörer då som ingår i det här blockchain systemet för Ekstra. Och här har vi då Elevio och vi har Elvaco som är mätare av energi. Vi har Ekstra och vi har det Ferroamp och sen har vi då hyresgästerna. Och då är det den här kommunikationsprotokollet som de här siffrorna visar då, som jag inte har med idag. Men att det är liksom utbud och efterfrågan och de mäter och de skickar och då man kan då se till att man har överflöde eller att man säljer eller köper. Och förutsättningen för blockchain då att man har en trading chain, alltså att man kan handla genom den här digitaliserade infrastrukturen. Man har en, alltså en,
en värdekedja för att fakturera. Man bygger möjligt för att fakturera mellan de alla aktörerna och noderna. Och sen har man digital plattform som då byggs genom till exempel Ferroamp och Elvac och då som ser till att man har de här strukturerna och mjukvaran för att genomföra det här. Och så säger man då för ett smart nät så krävs då, alltså blockchain kan tillgodose de här transaktionerna och ett lag för kontroll för att möjliggöra det här smarta nätet. Och en bild på det här är den blåa rutan, är då blockchain-rutan. Och i det här fallet så är det då det smarta nätet som styrs av komponenterna här. Och handeln av energi sker då mellan hyresgästerna sinsemellan. Det här peer-to-peer. Och så har man en algoritm för det. Och sen är det då den här decentraliseringen som också bilderna ska visa på. Att man har en pålitlig energiutbyte här då på den här plattformen. Och antingen så har man, så ser du så här, eller så har man att de här Elevio, Elvac och Ferramp också är delar i blockchain-designen. Ja, och centralt för det här då är ju faktiskt den här kryptovalutan som man har hört talas om i andra sammanhang möjligen då. Och det är den som är incitamentet för brukarna att som man kan köpa då de här kryptovalutan och det som då utvecklas av Eksta och värdet för den och som korresponderar en sol token som heter på engelska, det blir roligt på svenska, och så har man då en handelstoken som också kan översätts till euro eller till svenska kronor. Så beroende på utbud eller efterfrågan, om det är stort utbud på sol-token och man inte behöver el just då eller kan ändra sitt beteende så att man kan använda sig av el just då, så kan man alltså få extra betalt för att man kan få in sol-token och så kan man sälja dem sen då och få kronor för dem. Inte mitt expertområde, men alltså det är ungefär så som jag har förstått det. Och det är det här som de då har designat för Eksta, att ge incitament till brukarna helt enkelt att använda sig av elen när solen skiner. Och då ökar man då den här egenanvändningsgraden då som är central för lönsamheten. Så ja, helt enkelt. Och man kan också välja mellan då, det står här att soltoken är börsnoterad. Man kan välja att öppet eller stängt blockchain. Och i Ekstas fall så skulle det vara stängt. Men om man har ett öppet så kan alla också investera i de här soltoken och handla med den här kryptovalutan då och investera i Ekstas mikronät. Det kommer nog inte bli fallet, men det är en möjlighet också då. Så nästa steg för Eksta är att köpa upp en aktör som helt enkelt kan designa den här blockchain och integrera det med de här noderna och implementera de här värdehandelskedjorna och faktureringskedjorna då. Så där är vi i projektet och då har ju den här forskarkollegan till mig intervjuat Eksta och hyresgästerna för att se liksom vilka utrymmen och vilka möjligheter finns det här. Och sen blir det liksom upp till Eksta att ta det här vidare helt enkelt. Och vi skriver om det här också på Bebos hemsida. Och nästa grej i projektet är då utvärdering av det stora mikronätet då som bygger på likström och byte av el helt enkelt. Och öka egenanvändningsgraden. Men mer om det senare helt enkelt. Så att Christer är inte här, men han kommer sen och ni kan gärna fortsätta kanske prata med honom om också om utbyte med det andra projektet som ni kör på i Örebro. För nu ska jag till tåget. Okej, tack Charlotta. Ja, tack. Är det några frågor kanske?